Det här är historien om en katt. Det kunde ju för sig vara historien om precis vad eller vem som helst annat också. En kamel, en dront eller en astronaut. Men nu var det en katt som jag hade närmast i hands. Varje historia behöver nämligen en huvudperson. Någon man får följa med och som man kan känna igen sig i. Och förhoppningsvis, på ett eller annat sätt, tycka om. Det är vad vi i dramaturgiska cirklar kallar presentation. Och så här kan det låta. Jag heter Alfred Backa och jag är komiker. Och en gång var jag känd på YouTube i ungefär en halvtimme. Partito, partito, så vi kan få sito. Nu var det pengando på kvitto. Startar riktigt piti, körandes mot city. Vart har dem nu flyttat här i bank helviti? Deposita, jag vill ha tillbaka gamla deposita. De kunna sin sak och försvinna i sitt nido. Bara de kom in med pengar och ett giro. Jag har också skrivit den här, den här, den här, den här. Spela in den här och den här. Uppträtt här, här och inför honom. Och arbeta här. Jag är helt enkelt otroligt känd i svensk Finland. Eller i alla fall så känner säkert era föräldrar till mig. De har kanske min bok, ni kan fråga dem. Jag började med ståuppkomik år 2010. Så jag har alltså hållit på och stått på scen ensam i ungefär 10 år. En tredjedel av mitt liv. Men jag blir fortfarande alltid väldigt, väldigt nervös innan jag går upp på scen. För jag är egentligen väldigt blyg. Jag vill ogärna samtala med människor eller liksom... Ja, jag trivs inte riktigt med att prata med folk. Men en folkmassa är helt okej. Men jag menar, jag blir fortfarande nervös innan. Men sen, när jag väl kommer upp på scen så är det som att någon annan tar över. Jag brukar kalla honom för Scen Alfred. För jag har inte så bra fantasi. Scen Alfred är mycket tuffare än vad jag är. Han lever i stunden och han kan provocera och... en massa annat också som inte jag klarar av i mitt vanliga liv. Att stå på scen och berätta historier är alltså en verklig verklighetsflykt för mig. Jag får leva mig in i ett annat liv. Det är ungefär som när man spelar dataspel eller någonting liknande. Man får göra någonting helt annat. Man får vara en annan person. Man får leva sig in i det. Och det är ju det som också en historia är. Grejen är bara den att det kan vara skrämmande att gå upp på scen. Det kan vara fullständigt fruktansvärt att stå på scen. Det behöver inte automatiskt bli lättare bara man har kommit sig upp dit. Det kan vara skrämmande hela tiden. Men enda sättet att komma över det här är att göra det om och om igen. Ofta. Så det enda tipset jag har om någon vill bli komiker eller artist. Att bara göra det. Och gör det ofta. Och när ni väl har gjort det några gånger så behöver ni inte fundera på det något mera. För antingen tröttnar ni på det och inser att det här är ingenting för mig. Eller så kommer det att utvecklas, det här självförtroende. Den här scenpersonligheten tar över. Och då är det inga problem mera. Då är det liksom en annan... Det är bara någonting man går in i och sen är man där. Och det kan vara helt underbart. Sen gör det ingenting om ni känner ut er. Jag har känt ut mig så många gånger. Jag kommer fortsätta att känna ut mig. Jag kanske håller på och känner ut mig just nu. Men det spelar ingen roll. För man lär sig någonting av det också. Jag kanske blir lite tuffare nästa gång. Jag kanske blir lite roligare nästa gång. Jag kanske blir lite mera självsäker. Och kanske lite mera eftertänksam och planerad. Men det är egentligen inte det jag ska prata om idag. Det jag tänkte prata med er om är hur man berättar en spännande historia. För oavsett vad man gör i livet så har det betydelse. Det finns någonting som kallas en dramaturgisk kurva. Och det låter krångligt och tråkigt men det är ganska enkelt. Det är någonting man kan använda i allt man skriver. Allt från filmer till böcker till tal. Eller när man bara ska övertala banken om att ge en ett lån så är det användbart. Eller när man söker jobb. Och först i kurvan finns presentation. Vi berättar vem som är huvudkaraktären. Om det sen är en själv eller om det är... Jag menar som i den här föreläsningen. Eller om det är någon som vi hittar på. Eller varför inte, en katt. Varje karaktär i en historia har en målsättning. Den drömmer om någonting, den vill ha någonting, den har ett mål. Annars ligger den ju bara och sover och det orkar man ju knappast titta på
mer än en kvart i alla fall. Den här katten, den vill ha mat. Och långt borta har vi ställt matskålen. Där är målet. Men hur ska katten ta sig dit? Och vill vi, kan vi ju bara säga. Katten ville ha mat, så den gick och åt mat. Snipp, snapp, snut. Det är också en historia. Men i så fall har ju katten inte utvecklats. Den har ju inte lärt sig någonting. Och vi har inte lärt oss någonting själva genom att få följa med den på den här strapatsfyllda resan. Det är sånt som en bra historia kan göra om man gör det rätt. Men för att vi ska kunna känna igen oss i katten och orka följa med och bry oss om den, så måste vi veta någonting om den. Vi måste ha liksom karaktärsdrag. Den vill ha mat, så mycket vet vi, men inget annat. Och jag vet ju att det här är en väldigt snäll katt, för jag känner den personligen. Men vad vet ni om den? Att den är söt? Det får ni bestämma om ni tycker det. Men jag kan säga så här, jag hittar på det här om den, att det är faktiskt en katt som håller på och brukar ordna kattstrejkar för klimatet. Den brukar samla ihop en massa katter i byn och så går de ut, ställer sig på en åker och så strejkar de för klimatet. Så det är alltså en väldigt medveten katt. Sen får ni tycka vad ni vill om det, men jag tycker att det är ett sympatiskt drag. Nu vet vi i alla fall någonting om den. Så katten påbörjar sin färd, för vi har redan etablerat att den är väldigt hungrig. Men plötsligt, mitt i vägen, så står det en björn. Och jag beklagar att vi inte hade råd med en riktig björn här, men min effektbudget tog slut redan innan vi började filma. Björnen är farlig, för titta hur den slår sönder ett fat här, en riktig skitstövel till björn. Slås under fat och lämna spillror i naturen. Det är precis en sån björn som en miljömedveten katt inte vill ha att göra med. Men den måste ta sig förbi björnen. Den kan inte bara gå tillbaka, för den vill ju ha maten. Så hur ska den göra då? Och det är nu den dramaturgiska kurvan börjar stiga. Vi har etablerat vilka som är med och vi har lagt ett hinder för hjälten. En björn som vi vet att är farlig för att den slås under fat. Det är en väldigt enkel historia att berätta. En kamp mellan det goda och det onda. Kanske det låter lite väl enkelt i dessa tider av fake-nyheter och alternativa fakta och vad nu det här är för någonting. Men det finns en orsak till att man genom alla tider har berättat historier om det goda mot det onda. Och det är för att det funkar. Här är ett exempel på en sån historia. Där ser vi alltså en ond och en god. Den onda fuskar, den goda är snäll och glad. Den goda vinner på slutet efter att ha kämpat med någonting. Men det behöver förstås inte vara så simpelt. Jag skrev en bok som hette, eller den heter fortfarande, Överlevnadshandbok för finlandssvenskar.
Där är huvudpersonen en gammal professor. Och han är inte riktigt sympatisk för att han har snöat in sig på gammal rasbiologi från 1920-talet. Det var då man höll på med sånt då, att man blev väldigt fascinerad av raser och ville kategorisera folk enligt deras raser för att veta vilka attribut och vilka raser som var bättre och vilka som var sämre. Som ni hör så ledde det här ju inte till någon bra sak, det ledde till nazismen och allt det där som inte vi behöver gå in på. Men den här rasprofessorn är allra mest fascinerad av finlandssvenskar. Han vill bestämma hurdana finlandssvenskar är, han vill lära sig vilka som är bättre och vilka som är sämre och hur man klarar sig som finlandssvensk i dagens värld. Så han påbörjar en resa genom svensk Finland för att reda ut det här helt enkelt. Och för så gjorde man på 1920-talet, man tyckte väldigt mycket om att resa. Så han blir nedslagen i Närpes på en fyllefest och blir bortkollrad av hipsters i Helsingfors. Och sen träffar han en man från Västnyland som han förälskar sig i. Han är inte riktigt säker på att det är det som händer, men han förälskar sig i en man från Västnyland. Men det framkommer att den här mannen är finne. Och det är ju någonting en rasbiolog inte kan tycka om. Liksom, man ska inte blanda ihop finnar och finlandssvenskar. Men han är väldigt, väldigt förtjust i den här mannen. Så att nu börjar han ifrågasätta allting som han står för. Kanske man kan börja blanda ihop saker. Kanske han inte har haft rätt i alla de här böckerna som han har läst från 1920-talet. Och så på slutet så antingen dör han eller så får han vara tillsammans med den här mannen. Det där får man bestämma själv när man läser boken, vilket man gärna kan göra. Ni kan kolla, era föräldrar har den säkert. Tillbaka till katten. Den måste konfrontera björnen och då blir det slagsmål. Titta vad de slåss. Men katten besegrar björnen, för vi är ju ganska tidigt i historien, det behöver inte vara ett stort slagsmål ens. Katten går vidare. Lite tröttare, men han går vidare. Och nu möter katten plötsligt en vän. En snäll kanin som säger: "Åh, vill du ha mat? Kom med mig, jag kan bära dig." Och det här är ju fint, nu har katten fått en vän och det känns ju bra. Eftersom vi vill att katten ska lyckas så känns det bra att den har fått en vän. Så den går vidare med mot maten tillsammans med kaninen. Men vad händer nu? De möter samma björn igen. Är det här en upprepning av samma slagsmål? Vi vet att björnen är inte så farlig nog mera. Katten har besegrat den en gång redan. Fast va? Det visar sig att kaninen är på björnens sida. Och nu ska de tillsammans steka katten till en god kattfilé åt björnen. Vad är det här för sjuk historia? Och hur ska katten ta sig ur det här? Nu är det toppen. Vi närmar oss toppen av den dramaturgiska kurvan där det är som allra värst. Nu vet man inte hur. Han är hungrig, han är trött och han har precis blivit förrådd av sin enda vän. Det är en väldigt stor trauma för den här katten. Och det är ännu mer traumatiskt är det att om inte katten får mat snart så kommer den att dö. Så allting är emot den. Hur ska den ta sig ur det här? Jo, då kommer den här snälla mannen från vi just såg i den här slagsmålsfilmen och hjälper katten, för han är också klimatförespråkare och tycker om de här strejkerna som, så att, och det här är vad vi kallar i dramaturgiska cirklar en återkoppling eller en plantering. Vi hade någonting vi har sagt tidigare som vi tar upp igen. Och den här snälla gubben hjälper katten att ta sig till maten. Så till sist slutar det med att katten kommer fram till matskålen. Men den äter inte upp allting, för den har nu lärt sig att det finns så mycket orättvisor i världen, så den lämnar hälften av maten åt björnen.
Och det är någonting man ska också kan tänka på när man skriver en historia. Någonting som Neil Gaiman sa om berättande. Att karaktärerna får inte det som de vill ha på slutet. De får det som de behöver. Och det finns någonting väldigt intressant i det, tycker jag. Vår katt ville ju inget annat än att få mat. Han kämpade sig genom faror och förråddes och allt möjligt för att få äta sin mat. Men istället så fick han en vän, och då insåg han att det viktigaste inte var mat, utan det viktigaste vi har, det är varandra. Så han, då förlät han björnen och delade sin mat med den. Jag blir ta mig fan tårögd. Vi kan jämföra det här med andra karaktärer från historia som ni kanske känner till. Ta till exempel filmen Frozen, som ni kanske har sett, för ni borde ha varit rätt ålder när den kom ut. Och jag har sett den många gånger, för jag har en 3-åring där hemma. Alla i den filmen har ju en egen dramaturgisk båge. Anna vill gifta sig. Det är hennes målsättning. Hon vill gifta sig med den här typen hon träffar. Men hon får den där Kristoffer istället. Det är inte vad hon ville ha från början, men det är någonting hon behöver. För den ursprungliga typen visar sig vara elak. Spoiler alert förresten, om någon inte sitter här. Elsa vill bara vara för sig själv. Det är hennes stora målsättning. Men hon får lära sig att kontrollera sig själv, sina krafter. Snögubben Olof vill ha kramar och sola på en strand, men istället får han ett snömoln som förföljer honom hela tiden. Så han kan göra de här sakerna, men han har alltid med sig snömolnet. Ja, någonting i den stilen. Ingen av dem fick vad de ville ha, men alla fick vad de behövde, vad jag ville komma fram till. Här är alltså den dramaturgiska kurvan som vi använt oss av. Samma sak gäller vilken historia man än berättar. Vi behöver en huvudkaraktär som vi kan relatera till. Vi behöver ett mål som huvudpersonen kan sträva till. Och vi behöver hinder längs med vägen. Och huvudkaraktären måste ha genomgått en förändring på slutet. Precis som alla i Frozen gjorde. Precis som jag gör under den här föreläsningen. Om de inte lär sig någonting, så har resan varit helt onödig. Det är samma sak om man ska hålla ett tal, eller om man ska svara på med en essäfråga, skriva en historia. Man kan börja och sluta med samma mening. Men under texten, under talet, under historien måste någonting ha hänt. Så att det förändras. Så att det har en annan betydelse. Om ingenting har hänt från första meningen till sista meningen, så är texten totalt meningslös. Varför ska vi hänga med hela vägen om inget händer? Det här är någonting jag till exempel har använt mig av i min bok Finland 100 någonting. Där är det Finland som är huvudpersonen, och vi får följa med landet i 100 år från 1917 till 2017. Och det inleds med att det står Finland är typ självständigt, och boken avslutas på samma sätt. Men då har Finland gått igenom en massa krig, en massa Kekkonen och en massa finanskriser. Så Finland har förhoppningsvis lärt sig någonting. Vi får under den här tiden. Så det betyder någonting annat. Vad tänker jag inte berätta. Ni får läsa boken för att få reda på det. Precis som jag sa i början. Fråga era föräldrar. Jag heter Josef Stalin och jag är här för att säga: ni har land jag vill ha, kan ni ge det till mig? Vi har gått i en pakt med Hitler, så vi ska dela Europa, här ska gränsen gå. Om det behövs ett krig så tar jag väl chansen. Jag är här för att göra vinterkrigsdansen. Nej, hör du Stalin, har du fallit och slagit dig i huvudet? Jag heter Kalle och tror du vi ger oss, har du tappat tråden? Vi vill ha kvar våra landområden. Vi har en mindre armé, men vi är fanatiker, det kanske går. Jag är ingen matematiker, jag är president, jag är vettet och sansen. Och jag är här för att göra vinterkrigdansen. God dag i stugan, mina claims to fame. Fri herre, officer, marschalk, Mannerheim. Jag vill säga ett par ord om denna intrig, för jag vet ungefär hur man gör i krig. Bam, bam, vi rycker fram in i eld ur aska. Genom krater från granater kastar kosoflaska. Hör ni skriken och paniken, ladd och gatt i finska viken. Stoppa främmande riken, skydda finska republiken. Mera krut, inget slut, sticker ut och sen in igen. Döpt efter mig, det är Mannerheim-linjen. Hör skotten, det är mot
Putin som just har gått och fått en stor kom på plutonen. Ryska divisionen håller ställningen, befällningen i snön och i gräset. Släpper ingen jävel över Karelska näset. Men så får vi retirera, då är saken värre. Söker hjälp från Norge, Danmark, England och Sverige. Finlands sak är vår, när Finlands sak är svår. Tiden går och går, men Finlands sak är vår. Västra flanken bort från tanken, lägger manken i tanken. En tjänstanken ifrån ranken, klara fanken, liv hanken. Före svinna eller vinna, större mod är svårt att finna. Om detta får någon berätta, var är Väinö Linna? Många sovjetare kommer, men tro fan de försvann sen. För detta är f***ing vinterkrigsdansen. Jag heter Kösti Kalli och jag är här för att säga: ni får som ni vill, det är dags att väja. Alla tappra människor, de ska vi minnas. De som stupar i krig, som ej kan vinnas. Jag tror nu att alla håller med. Jag vill leva mitt liv i ett land i fred. Och en sak till, en Jag heter Risto Rytti, vet ni vad som hänt? Kallio är död och jag är president. Och jag funderade där med att vinna mot Sovjet. Kanske inte så dumt som det en gång let. Vårt land är fattigt, men det går om vi vill. Och jag träffade en gubbe som ville hjälpa till. Jag är Adolf Hitler, heil heil, ja du weiß. Jag har en grej på gång som heter Drittes Reich. Vi skulle dela Europa med Stalin, men makten får nu gå till mig. Skit i Molotov-pakten, vill ni hänga med oss? Får ni låna mina pansar så drar vi till med fortsättningskrig. Men kan man då använda samma kurva när man skriver skämt? Ja, men det viktigaste när man skriver ett skämt är ju slutet. Det här man vill att folk ska skratta åt. Jag har skrivit på en sån liten egen comedy-serie, sån här crazy comedy. En kille som sitter i läkarmottagning och så kommer en giraff in. Wow! Den är inte helt klar. Jag menar, det ska vara någonting oväntat på slutet, så att det viktiga är att man bygger upp förväntning och sen vrider till det på slutet. Så skriver man ett skämt, det är det närmaste jag kan komma. Vad heter Finlands sämst säljande bok? Överlevnadshandbok för finlandssvenskar. Ja. Och på tal om humor och någon oväntade slut, så tänkte jag avsluta den här föreläsningen med att freestyle-rappa. Det är någonting jag brukar göra. Men, och jag menar, jag tar förslag från publiken och så skapar jag hiphop utan att ha liksom, ja, förberett det. Men jag kan ju inte göra det nu, eller jag kan inte få förslag från er i alla fall. Så jag kommer göra det på ett annat sätt. Någonting i den här stilen. Mina damer och herrar, ungdomar, när man gör en improviserad rap så gäller det att släppa allt man har i huvudet och slappna av, men samtidigt hålla hårt kvar allt man har i huvudet och absolut inte slappna av. Så det är lite svårt, oftast känner man ut sig. Eftersom inte jag har någon publik som kan ge mig förslag, så kommer jag att använda mig av Schildts uppslagsbok och det bästa stora världsatlas. Jag kommer att plocka fram någonting på måfå härifrån. Ska se någonting man nu känner igen. Elisabeth den första, drottning av England 1558. Under hennes tid blev England en ekonomisk stormakt och den ledande protestantiska staten. Hon lät avrätta Marie Stuart. Elisabeth den första på 1500-talet. Och var hittar vi henne då, Elisabeth den första? Jo, vi hittar henne i södra Finland. Ja, faktiskt, det är platsen. Här är också södra England, men södra Finland är ju närmare bekant för oss. Så här kommer den viktiga samhällsrealistiska skildringen. Det här är historien om en dag i södra Finland.
den som kan hända när en 1500-tals drottning plötsligt gör intåg i våra liv. Jag gick en gång någonstans i Hangö och tänkte att det här är ju en riktig pangö. Fastän den sitter ihop med landet och så, så är det ändå en ö. Jag vet inte hur det går till och så, men jag vet ju i alla fall att på 1500-talet så är det inte som nu. Det vore ju rätt galet, men plötsligt så såg jag någonting. Det var som själva fan, det var en kvinna som klädde sig rent elisabetiansk. Hon sa att hon bestämde allting. Ja, jag tänkte det här verkar ju en värld så ding. Hur kan du vara här med mig och så där här i Hangö? Jag vet inte vad vi ska till med här. Elisabeth den första var en kvinna som är fortfarande lever kvar. Hon är ett spöke som flyger runt på egen hand någonstans vid kusten i västra ska vi avrätta alla proletärer, alla de som är här. Skicka in sina militärer. Vi måste se till att vi får elisabetiansk ordning. Jag ville bara ha mera såning av idéer som att det kunde vara demokrati. Men det struntar hon helt fullständigt i. Hon ville bara ha makten och ställde till slakten och avrätta folk. Och jag sa detta, denna pakten måste vi avsluta en gång för alla. Vi kan inte i denna monarki förfalla. Vi måste stå upp för våra rättigheter nu. Så jag samlar ihop folk till en intervju och frågar dem, ska vi inte avsätta vår drottning? Och ja, det blev till sist en stor jäkla brottning. Det var jag mot Elisabeth I. Och det var ju så skett att hon kunde inte brottas. Det var ju helt rätt att det var rätta takter att ta till då. Man kan väl inte brottas med drottningar, men ibland får det gå. Om man inte vill att någon faktiskt bestämmer, så är det bara att ta i det skon klämmer. Och jag vet ju att så gör man med alla tyranner. Och jag vet ju att jag bara förbannar alla som vill bara ta makten över mig. Vi måste säga emot och säga bara nej. När någon säger de är större än staten och folket, då tar de till alla som de tar till dolken och sticker den i ryggen på den som är här. Vi måste stoppa dem, elisabetiansk ära. I Hangö alltså. Tack så mycket för att ni lyssnar på mig idag. Tack så mycket för att ni lyssnar på mig idag. Hoppas att det har varit givande. Och hoppas att någon av er vill skriva en historia efter det här. Och om inte ni vill det, så kan ni alltid gå och mata er katt. Och köta om er. Tack ska ni ha.